När du blir sjuk så går du till doktorn och det tycker du är helt naturligt. Då ska du veta att det är miljoner människor som aldrig kan gå till en doktor helt enkelt därför att de inte har någon att gå till. Här i Sverige har vi en läkare på 300 människor. I en del andra länder, till exempel Etiopien, finns det en på 100 000. Då förstår du vad det här handlar om. Då förstår du också varför läkarbanken har kommit till. Vi har alltså en ideell stiftelse med 300 läkare som alla är beredda att resa ut och hjälpa lidande människor i det vi kallar tredje världen. Behoven är fullkomligt oändliga. Jag har själv rest i större delen av tredje världen, i Afrika, Asien och Sydamerika, och jag vet vad jag talar om. Det finns miljoner och åter miljoner människor som skulle behöva ha läkarvård men som inte kan få det. Läkarbanken kan inte lösa alla världens problem. I varje fall inte alla världens stora problem. Men vad vi kan är att hjälpa många, många människor. Om du skulle säga att jag har räddat en människas liv så tror jag att du skulle säga att du har gjort ganska mycket. Genom läkarbanken så räddas tusentals och åter tusentals liv. Det är därför läkarbanken finns till. Du kan hjälpa läkarbanken att hjälpa andra genom att stödja läkarbanken. Det gör du enklast genom att skicka in pengar på det postgironummer du ser i slutet av filmen. Tänka på är att du då själv verkligen hjälper till att hjälpa dessa människor. Idag har läkarbanken cirka 300 läkare villiga till tjänstgöring. De är alla specialister inom sina fack. Ortopeder, kirurger, ögoninfektions- och allmänläkare. Alla med ett gemensamt, viljan och möjligheten att för en längre eller kortare period tjänstgöra i u-land. Allt utan annan ersättning än resa och uppehälle. Läkarbanken är idag aktiv i hela 13 länder, främst i Afrika, Etiopien, Kenya, Uganda, Mozambik, Zimbabwe, Zambia, Swaziland, Namibia och Sierra Leone. Men vi finns också representerade på andra håll i världen, som till exempel på Filippinerna och i Pakistan. Ja, självaste inre Mongoliet finns med på vår karta. Denna film handlar om Uganda, ett land fullständigt förött efter mer än 20 års brutala inbördeskrig. När engelsmännen avkoloniserade landet år 1962 lämnade man bakom sig, som så ofta både förr och senare, ett land utan naturliga förutsättningar för statsbildning. President Musevenis så kallade nationella motståndsarmés seger 1986 i det senaste inbördeskriget har emellertid lämnat nytt hopp för framtiden. Om den politik Museveni förespråkar kan förverkligas i praktiken, han var förresten under flera år politisk flykting i Sverige, kommer Uganda att få den mest hedliga och ambitiösa regering landet någonsin haft och med hyfsade möjligheter för ugandierna att återvända till stabilitet och någorlunda välstånd. Före självständigheten var Uganda ett välmående och enat land. Winston Churchill kallade det Afrikas pärla. Men år 1986 låg Uganda förött och bankrutt. Infrastrukturen totalt ruinerad av animositet mellan olika stammar, nepotism, korruption, maktgalna politiker och militär tyranni. Även om merparten av skulden måste läggas på tyrannen Idi Amin, som besegrades år 1979, har han inte varit ensam om att ödelägga landet. Det var faktiskt ingen större skillnad mellan terrorn på Idi Amins tid och till exempel regeringarna Obote och Okello. Före Idi Amins statskupp 1971 hade Uganda en i stort sett självförsörjande jordbruksekonomi. Här fanns en liten men vital industrisektor, vinstrika koppargruvor och för exportinkomsternas skull en blomstrande produktion av både kaffe, te och socker. Här tillkom en icke oföraktlig turistsektor.
Under min tid förstördes i grunden allt detta. Framgångsrika företagsledare, det var oftast vita eller indier, blev antingen avskedade, utvisade eller mördade. Eller så fann de för gott att medan tid var rymma fältet. Produktionsanläggningar fick förfalla eller bestals på sina tillgångar. Vägunderhåll som är så viktigt i länder med utpräglade regnperioder som formligen sköljer bort vägbeläggningar uteblev helt och så vidare. Amins efterträdare och president för andra gången Milton Obote uppnådde vissa trevande resultat i ett försök till återuppbyggnad för att återigen se ansträngningarna raserade i och med nya inbördesstrider. Det står utan all tvivel att Mosevenis regering ärvt kolossala problem. Landet är rikt och bördigt i sig självt och situationen har otvivelaktigt börjat förbättras. Men vägen att gå är mycket lång innan Uganda kan återfå sitt välstånd från tiden före Idi Amin. Och som om inte den fullständigt materiella förödelsen vore nog, väntar bakom nästa krök ett nytt hälsoproblem av gigantiska mått, AIDS. Mosevenis hälsominister liknar situationen vid en flodhäst i vattnet. Man ser bara ögonen och öronen än. Idag beräknas snart hälften av Ugandas befolkning vara infekterad av HIV-viruset. Och redan idag finns knappast någon familj där inte någon redan dött av sjukdomen. I Uganda lever idag cirka 17 miljoner människor fördelat på en yta av 240 000 kvadratkilometer, vilket är ungefär som halva Sverige. Victoria sjön och floden Victoria Nile, Nilen anses ju börja sitt lopp här, bildar tillsammans ett av de bäst bevattnade områdena i Afrika. I övrigt varierar landskapet från halvöken i nordöst till de yppiga stränderna vid sjöarna Victoria och Kyoga till Ruwenzori-bergen i väster. Klimatet är behagligt trots landets belägenhet vid ekvatorn genom landets höjd över havet, vilket överstiger 1000 meter. Även om viss inhemsk industri idag återfinns är Uganda ett renodlat jordbruksland. Man nettoexporterar te, kaffe och bomull men får importera nästan alla övriga förnödenheter. Läkarbanken har valt västra delen av Uganda som sitt verksamhetsområde. Hit har ännu inga insatser nått i återuppbyggnadsarbetet och här är nöden som allra störst. Fort Portal är administrativt centrum för västra Uganda och här ligger Kabarole sjukhus och läkarbankens uppdragsgivare. Läkarbanken har varit engagerad här sedan hösten 1990 under en provperiod för att utröna vad slags hjälp sjukhuset bäst behöver. Kabarole sjukhus administreras och ägs av Church of Uganda som är en avläggare till den engelska anglikanska kyrkan. Kyrkans ekonomi är urusel och räcker inte till några åtaganden gällande sjukhusets skötsel utan måste detta helt lita till patientavgifter. Å andra sidan är patientavgifterna mycket modesta. Sålunda kostar en vårdplats på Kabarole sjukhus 1,60 kr per dygn. Härtill kommer dock avgifter för kostnadskrävande behandlingar och undersökningar som till exempel röntgen, laboratorieprov och mediciner. För det mesta innebär patientavgifterna inte något oöverstigligt problem, men det finns situationer då patienter får avbryta behandling på grund av brist på pengar. Kabarole sjukhus byggdes året 1903 och är Ugandas näst äldsta sjukhus. 1963-65 ombyggdes och renoverades det och återinvigdes då av prinsessan Margaret av England. Sjukhuset är byggt för 46 bäddar men har för det mesta drygt 70 inneliggande patienter. Här kommer en omfattande poliklinisk verksamhet
med mellan 100-200 dagliga besök. Mr. Kabutsi är Kabarole sjukhus administratör. En distingerad, ytterst välutbildad, för detta karriärdiplomat med bland annat 20 års tjänst i Europa. We are doing our best as far as it is because we do not receive any grant from the government or from any source throughout the world. The CBM from West, from Germany helps to run the eye clinic department. And the total inpatients as well as outpatients come to nearly a quarter of a million people per annum. Sometimes it is more, depending on the peak of the disease. There are many areas where we need improvement. But because of the financial obligations, we are limited in our activities. For instance, we tried to put up a good house for our visiting doctors. But when the architect told us the cost of the building, we couldn't do it. We also tried to put an eye clinic of about 40 beds. Also, it came with millions of shillings, so we abandoned it. At the moment, we are trying our level best to see that our patients receive care and attention. Is the improvement in equipment, especially our theater, which many of those equipment are out of date. They were bought during the wartime. In other words, they are about 50 years old. And you can imagine, with new technology, with new everything, and when we receive our visiting doctors, especially from Sweden and sometime back from Germany, they were a little concerned that we have got outdated equipment. Still, we do our best. We haven't had any infectious disease whatsoever, or septic cases where the patients complained of bad equipment. We sterilize them. We do our best to see that they're good and efficient. Next concern is the water system. Sometime back before the war, we had efficient service of our water system here, but now it has completely broken down. We have tried our level best to use whatever is here, but the whole system, both in the wards and staff houses, is very poor at the moment. We need replacement. Kabarole sjukhus avsett att betjänas av två läkare. Idag finns endast en, eftersom ekonomiska förutsättningar saknas för fler. Istället får man lita till det så kallade medical assistants, ett slags sjuksköterskor med teoretisk inriktning på att kunna ställa vanliga diagnoser och ordinera enklare behandlingar. Dr. Ham är ensam läkare på Kabarole och tillika chefsläkare. Dr. Ham är ytterst kompetent och utbildad vid Ugandas universitetssjukhus i Kampala. Tyvärr saknas alla möjligheter till vidareutbildning, vilket innebär att han har stora svårigheter med att hålla sig informerad om nya behandlingsmetoder. De flesta av de krämpor vi har i Sverige finns naturligtvis också här. Dock tar infektionssjukdomarna en avsevärt större plats här än hemma. Förhärskande är malaria, TBC, lunginflammationen, diarré och diverse AIDS-tillstånd. We give her enema and nearby mouth and put her on intravenous fluids. She's doing where the abdomen has gone down, but our problem is we cannot do a permanent solution to her. We cannot do
a colectomy. We are not in a position to do it. She can only go to the National Referral Hospital to do a complete colectomy to reduce her sigmoid. About 5 days ago, with vomiting mainly, and he also had the high temperature. He was treated with the antibiotics, but he still vomits, and he has been on intravenous fluids. He is now moderately dehydrated, but we are encouraging the mother to feed her, and we are encouraging oral hydration salts. And I think he's improving from the time he came. He is in a painful crisis with all the joints, and he has a fever as well. They are very prone to malaria infection. And right now he has all the joints are painful. And he's also anemic. He's also anemic. Sickle cell is not much common here, but we get some few cases. About 1.5 months, he came with He came with the pleural effusion and coughing. His whole chest, the left side was full of fluid. And we tapped his chest. And this is the after tapping. This is the chest x-ray we did after tapping. The commonest cause of pleural effusion in this area is tuberculosis. Although his sputum was negative, we started him on anti-TB treatment. And he's doing fairly well. Burns the chest and part of the abdomen, plus the left arm and the back. It was estimated about 30% burns. And he's on intravenous fluids. And commonly, because of the infection, we put him on antibiotic cover. So he's on crystalline penicillin, analgesics, and infusion fluids. He has been here for 2 days now. I hope he will improve. This one came yesterday with the acute urinary retention. We tried to do urethral catheterization, but it couldn't go through. And we did a PR, a rectal examination. He had an enlarged prostate, and the catheter could not go. So I think the cause of the retention is the urethral stricture. And we did a supraclavic puncture to relieve him of urine. And we shall do a suprapubic catheterization later. He had abdominal pain with a very distended abdomen. And from the clinical picture, I thought it was polyhydramnios or multiple pregnancy. So there is no other way we can make an investigation, which is not very clear. But somebody who took it told me that there are
matter of ignorance, although I cannot read it myself. So probably a better investigatory method would be preferred. Probably the most techniques, ultrasound would be better. Läkarbankens läkare har många viktiga uppgifter att fylla. Ofta kommer arbetsuppgifterna att präglas av de personliga förutsättningarna och specialitet. Här i Kabarole gäller det ju inte minst att kunna avlasta Dr. Ham. Inte minst viktiga är emellertid kunskapsöverföringen till doktorn och medical assistance och övrig personal. Kabarole ligger stor brist på utrustning, vilket omöjliggör många behandlingar som ett sjukhus av denna typ bör kunna klara av. På sjukhusområdet finns detta flerfamiljshus. Här bor våra läkare tillsammans med tre svarta familjer. En gång i tiden säkerligen en riktigt fin lägenhet med badkar, kranar för både varmt och kallt vatten, både el- och gasspis. Men som överallt annars är nu vattenledningarna sönder, glasrutorna krossade och spisen delvis ur funktion. Lite uppfinningsrikedom och allt löser sig. Thank you.
Med lite kreativitet kan det bästa måltidet tillagas. Ett kilo prima oxfilé inhandlas för 10 kronor per natt. Att läsa vid fotogenlampans sken, strömmen kommer och går, ger mer upplevelse. Våra läkare blir väl omhändertagna. Här är vi bjudna på middag hos sjukhusprästen Fader Stephen. På menyn hisgröt, matoki, det är bananmos, ris, bönor och lite kött. Läkarbanken stimulerar gärna sina läkare till att reservera några dagar före eller efter arbetsperioden till rekreation och ledighet. Ett land som Uganda har självfallet mycket att erbjuda den äventyrslystne turisten. Teplantagerna svarar för en stor del av Ugandas exportinkomster. Tyvärr är många plantager raserade. Här är emellertid en, Toro Tea Estate, alldeles i närheten av portar som fungerar ypperligt. Det är samtidigt en farm i Östafrika som har den största produktionskapaciteten. I samband med landets ekonomiska nyorientering mot marknadsekonomi har många plantager som under Idi Amins tid konfiskerades nu delvis återlämnas till sina forna ägare. Ett kanadensiskt företag i detta fall. Vi ser här processens första steg, torkning av tebladen. Nu krossas bladen. I särskilda fermenteringskar tillsätts vatten och varm luft. Nu återstår enbart själva torkningsprocessen.
Fåråteet exporteras bland annat till England. På vinprovavis avsmakas produktionen varannan timme. Kenya har kommit att bli safarilandet nummer ett i Europa. Kanske kan Uganda komma igen. Elizabeth Park är ett sådant försök. Det är riktigt varmt på isen. Well, the music in Africa.